Men jag är med allt ska sägas. Men Brandt och Rönn har chansen att gå där. Mycket kul till Sverige. Och Asparne stannar upp och backar för Sverige till dem. Det är grejer föringar och utställningar. Man har gått fast den uppe i här med dem. Så är man i att göra det möjligt att beställa sig jätte fast i början. Kommer man till rätt spelare så är det fantastiskt att det är börjar och har 50 minuter. Och man gör det så mycket med dem. Fast konstant med alla. Och så kommer det absolut mot Asparne.